på Björkbacksvägen. Skynda! Ja, det är i alla fall filmerna. Igen! Elin bara skrattar. Mitt bil har blivit regnigt! Åh, är det solen? Det är soluppgång här på björken. It's rain. Jag håller mina tider på sommaren. Hur ser Elin vet hur hon ska jobba nu? Memorera! Ja, vi har det på film! Ja, vi har det på film. Kan vi se? Vi ser. Hur går det? Och det är för fan skrivit med bly! Nu har vi det. Bra. Vi avslutar där med skydd på väggarna.